Skjut till höger arm. Centrera dig själv med dina armar. Dina armar får in. Han får inte ha någon upp. Jättebra. Han går hela tiden. Gå bara bort så exploderar vi upp. För att kunna passera. Jättefint. Försöka ändra på hans biceps i hans höger. In i backen. Till höger hand från hans backen. Trycker in i vänstra. In med höger, in med höger. Andra hållet, in med höger. Eller tryck på hans armbåge med din vänstra arm. Försök att få kontroll på hans biceps nu. Där ja. Vinkla till en sida inveckla. Öppen gård igen så kan ställa dig upp om du vill. Ja, bara höger. Där ja, där ja. På vänster. Vi ska inte fastna i den där armen. Han ska inte få den där armbaren. Kontroll på dina händer nu. Du måste gå tillbaka till vänster hand. Stående. Plocka ner dem. Kom igen Henke. Koppling på hans arm nu. Bra balans. Gå på hans ben där om du. Cirkulera bak. Ja, ja, bra. Raka ryggen. Han är inte på upp. Ta gas nu och trycker hans huvud i backen. Akta armbar på den vänstra armen nu. In armen är bra. Tryck ner hans vänster. Där ja. Gå på den sidan. Gå runt. Bra. Passera. Ja, försök. Du måste passera hans gard nu. Centrera dig själv om man har öppen gard. Ställ dig upp. Akta högerarmen. Bra gjort. Bra, centrera dig själv hela tiden. Nästa försöker vi jobba också. Plocka ner. Håll långt, akta. Bra. Om man går på den, ryck ut den och passera. Upp. Ja, men din vänstra axel, tryck på hans... Mycket vikt på hans huvud, din vänstra axel. Kolla ut. Plats igen på ryggen. Spelet, armbaren igen. Jobba sista, passera. Jobba, passera. Passera du, kom igen. Få sitta poäng. Kom igen, passera. Upp.